Så jag och Mering köpte en Mercedes från Polen och det här är tydligen den sista videon ni kommer se av den här bilen. Men innan ni får veta vad som hände så började allting med att vi skulle stuka till bilen nu när den var bässad och klar. Och vi började med att tona bakrutorna på bilen. Supermärk. Det är alltså 3 meter gånger en halv meter. 2 kanske man ska höra. Det går ju. Det kommer ju säkert fucka lite. Ja, som fan. Eller? Ja. Vad ser du för kanske 2 sådana. 2? Tror du inte? Jag tror aldrig vi kommer hamna i det momentet. Tror du inte? Nej. Det är att vi är så skilled. Vi jobbar inte med det här. Vi tar den då. Något mer? Gultona kanske. Merings favoritsyssla, du gultona grejer. Ja men du, nej, du har bytt gula lampor på 240 också. Ja men det är allt med gult, det är nice tydligen. Bara Volvo. Nu är Mercedesen bässad och klar. Och det är dags för roligheter. Vi ska tona rutorna med till att börja med. Vi letar efter fälgar men vi har inte hittat några än. För att de här är ju inte jättesnygga. Men vi börjar med det enkla. Vi ska tona lite här. Så här ser den ut innan. Och så kör vi en efterbild sen då. Tunet here back. Det är så snyggt. Men vi köpte ju 2 paket. Och vi gjorde 2 bakrutor. Och har redan spräckt 2 paket. Vi har slösat 2 paket på 2 bakdörrar. Jag ska ha 1,5 meter kvar. Och vi behöver ju till bakrutan så att vi har inga och det är sent och Biltema har stängt. Men då hittar vi på en annan grej, ADHD hit istället och provar 20 tums fälgar. Ifall vi ska dra och köpa några feta redan idag, ikväll. Klockan är liksom 9:30 men det blir dunder. Hoppa ner lite. Men det där är ju inga problem. Vi startar och stänger. Ja. Prova kör då. Och efter att vi tonade bilen till vår bästa förmåga hittade vi ett par fälgar på Instagram som jag blev kär i direkt. Så det var bara att hoppa in i Mercan och Disney knacka dit. Nu ska vi dra och köpa fälgar! Och dagen därpå passade vi på att låna Martins växel för att få upp bilen på lyft så att vi kunde få bilen sänkt. Då Jack såg ut som en G-klass med 20 tummare och världens längsta fjädrar. Hejsan allihopas, allihopas. Vi tröttnade på att tona. Vi gick igenom 2 paket. Vi tyckte att 2 paket skulle räcka till både de rutorna och den rutan. Men vi kuggade. Vi missade de här fönstren typ 6 gånger. Gjorde vi om dem. 4 gånger gjorde vi om dem. Den här gjorde vi om 4 gånger. Den vi hann aldrig göra bakrutan men vi ska försöka göra det idag. Köpte lite mer toningsfilm. Jag fick slut. Men en mycket roligare sak vi ska börja med. Det är våra nya fälgar. Mering. Skulle du kunna hjälpa mig att ta ut den där? Oj, oj, oj. Aj, aj, aj. Alltså, vad fan säger ni? Va? Sjukdom! Det här blir maxat. Den här är sliten. Ja, den är sliten. Det var några, eller en skön snubbe från Instagram. Från Instagram, från Enköping. Som skrev till oss på Instagram. Och bara, fan jag har dem här. Och vi blev kära direkt. Och jag tänkte bara... Folk sa ju typ så här, ni måste köra monoblock och grejer. Men alla kör ju monoblock. Jag tycker att de här var mycket fetare. Just för att jag har inte sett så många som kör de här. Brabusfälgarna. Sjukt jävla fina. Ja, kopior. Ja, exakt. Kanske man ska tillägga. Men som ni kanske vet så ser den här bilen ut som en jävla monster truck. Här fram. Så jag och Mering tänkte försöka kapa fjädrarna. Och varför säger jag försöka? Jo. För att enligt alla så är det här typ den värsta bilen, eller Mercedes är tydligen det värsta märket att kapa fjädrar på. Det beror kanske på vad det är för Mercedes, men de är grova. De är jättetjocka och höga, eller så här långa. Och jättesuperduper komprimerade. Så att vi kanske blir av med en hand idag eller någonting, vi får se. Men vi ska försöka i alla fall, så vi ska hissa upp bilen, spänna åt fjädern, ta ut den och kapa förhoppningsvis om allting går som planerat. Kan inte sluta titta på dem. Nej, du blev fan såld direkt. Alltså. Blev inte du? Inte lika som dig. Är det sant? Nej, men jag tror det kan bli bra. Vilka hade du velat ha? Jag vet inte. Du vet inte? Det här var det bästa vi hittade. Ja, så är det ju. Det men de här eller monoblock? Du var ju så här, de där måste jag ha. Ja, men kolla hur feta de är. De är så jävla stora. Men vadå? Oj, jävla flottiga va? Nej, jag tror det blir bra. De här eller monoblock? Det beror på.
Det tror jag ändå man har blivit. Ja, men alltså till den här, till en S-klass. Inte till en gammal AMG. Jag är inte skitinsatt på sånt där fälgare. Men det är ju inte jag heller. Men du kan ju säga dina, vad du tycker. Är det första 20-tummare? Det här, ja. Ja, det tror jag. Men jag har aldrig kolfiber, satt kolfibervinyl i en bil. Det har inte heller jag gjort. Nej. Jag var 18 år, okej? Okay? Jag köper inte läppar på Iber heller. Infilerade. Det var AliExpress faktiskt. Ja, ändå vet. Ja, det är fan, det är 16 också. En till fun fact. Alla våra bultar är olika storlekar, så vi måste ta med 18, 17 och 16. Men fan långa alltså. Jag vill inte kapa mer. Men Mering fortsätter att kapa och till slut så hade vi ett resultat. Vi har kapat en. Vi har kapat... Vart? Där. Vi har kapat två. Fast tre. Tre och ett halvt varv. Och sen har vi satt på en fälg. Och alltså... Oh my god. Shit. Planen är att vi ska sälja den här. Men så fort vi satte den på backen så sa Mering, nej, vi ska inte sälja den här. Vi ska ha den hela tiden. Vi ska lägga alla pengar vi har på den här. Det är helt helack och... Wow! Alltså vilken skillnad. Bil och bil, ja. Men alltså jag tycker de sitter helt perfekt så här. Det är perfekt. Om du kollar så här. De linar så jävla bra. Nice. Inga spacers, ingenting. Och sen... Det här. Sunkiga bil att köra nu. Ja, den lär ju vara guppigt. Lite bumpy. Man lär ju få chipstutta. Det är skönt. Men alltså skillnad på det här och det här. Nu blev toningen också så här. Det passar in så jävla bra med. Fucking gangster. Mycket bättre. Ja, mycket mer gangster. Sen kom Linus och fixade resten. Jag gick han av då. Linus kommer. Han hinner vara här i 2 sekunder och dampar direkt. Så länge oss. Allting håller nu, då är det lugnt. Det är det man aldrig vet. Det finns risk att men det går jävligt fort. Att saker stryker med. Blir det jag? Blir det en maskin? Blir det din hand? Ögon? Nej, inte ögon. Det är skydd. Ja. Safety first. Safety first. Jag kan höja om du vill, Linus. Nu är hemma. Bra, hur mycket mer ska vi ta nu? Det där var ju typ allt vi gjorde på 3 timmar. Ja, men vi fick ändå plocka fram lite grejer för att vi skyller på det. Ja. Kan ni hålla på med det här kroppen? Nej, det är mer finlir med det här. Det här passar mig bättre. Hur mycket mer ska vi ta nu då? Där. Vad sa jag? Det där var 2 timmar och en kvart. Och det där var 1,5. Klockslag. Ja. Fan smart ändå. Men okej, den börjar där. Vänta nu. 2 timmar och en kvart. Så jävla bra. Här är ett varv. Det är en timme. 2 varv. 2 timmar. 3 varv och 1 timme. 3 timmar och en kvart. Ja. Ja. Och här har vi gått. Ett varv och 45 minuter. En timme och 45 minuter. Ja. Så 3.15 minus 1.45. Där har vi skillnaden vi ska ta bort. Nej. En kvart till, då är vi på 2 timmar. Och så ska vi 1 timme till, då är 1 timme och en kvart. Och så en kvart till, det är 2 timmar och en halv. De där 5 minuterna. Jag tänker, käften. Vänta här nu. 3.15, det är 2.15. 1.20, vi ska bort för 1.30. Ja. Eller hur? En vanlig lunch alltså. En vanlig lunch alltså. Fan, långa raster. Jag siktar på Open där borta. Åh, herregud. Dumb ways to die. Vad långa de är, det är helt stört. Så. Och då har vi ändå kapat den där. Nu ska jag se, en ting här. Ja, men kom. Nu när vi hade sänkt bilen så fortsatte vi med att tona bakhuden som är typ det tråkigaste vi har gjort på en bil. Men efter det så var den äntligen klar.
Och som ett litet plus så hade vi fått in våra mobilskal i Alcantara från Stug. Sjukt nice. Den sitter ju väldigt bra. Ja, den sitter jättebra. Nice. Nice. Det är papyrus. Kan ni sälja den här? Men nu var det dags för er att få se vår färdiga bil som ser ut att tillhöra en familj med kriminell bakgrund. Låt mig presentera Jax 2.3. Ja, jag vet. Vi har filmat bilen stående istället för liggande format. Men jag visste inte heller att vi skulle bli utan bil på så kort tid. Så vad hände egentligen? Vi åkte till Elmia och hängde med er som kom dit och det var väldigt trevligt. Men såklart så tog vi Mersan och Mering får för natten kväll på hotellet och skriver en annons på Blocket. Vi tänkte att vi testade att lägga ut bilen på Blocket där alla bilfantaster samlas på ett ställe och se vad som händer. Mest för att vi vill åka ut på nya äventyr och köpa något näst igen. Så efter bara några timmar så fann vi oss på parkeringen utanför Elmia, väntades på Pontus, han som skulle köpa bilen. Och det var då det uppdagades hur mycket vi faktiskt gillade Jax och vilka minnen han har hjälpt oss att skapa. När vi först hittade honom, när han räddade Odiffas Mercedes, hur han bara funkade hela vägen fram till Sverige och sättet han väckte polisens uppmärksamhet. Han hjälpte oss att göra en av de mest roligaste resorna vi gjort. Men det var dags att släppa taget. Ja. Det här gick ju oväntat fort. Vi var inte riktigt beredda på det här själva. Nej. Våran Merca är såld. Vi är på Elmia. Ja, det gick jävligt fort. Vi har tonat rutorna, vi har kapat lite fjädrar fram. Och smält på fälgarna. Vi har inte ens hunnit liksom visa upp den. Och vi är inte tokglada, men det är vad det är. Vi får ju skylla oss själva, för vi ville ju sälja den såklart. Men vi trodde inte att det skulle bli sålt så snabbt. Vi väntar på den nya ägaren som ska komma. Ja, jag vet inte. Jag vet inte hur jag ska reagera riktigt. Det blir nice. Det är end of an era. Nya äventyr. Väldigt kort era, men ja, det är exakt. Det blir nya äventyr. Goodbye, 140. Du har varit väldigt snäll mot oss ändå, relativt. Vad tycker du, Mering? Har du känslorna? Beskriv dem. Vi har ändå åt många mil ihop. Ja, det är lite sorgligt. Jag tycker det, verkligen. Jag tycker att den har varit väldigt gangster. Jag hade velat göra lite mer så här kortfilmer, så här, lite så här coola sketcher. Men nu är det som det är. Det är skönt också att fortsätta blicka framåt. Köpa någonting mer någon annanstans. Eller hur? Ja, det öppnar möjlighet. Ja, vi åkte hur bra som helst fram till Jönköping. Här någonstans så träffade vi något gupp. Och bara, lite tokigt. Det blev lite tokigt, exakt. Men den är ändå råfet. Jag tror att man kan få den här riktigt fin. Om man lägger ner tiden, inte som vi gör. Exakt. Vi vill ju bara köpa nya. Vi vill bara köpa nya, exakt. Vi tröttnar ganska fort. Ja. Det är dåligt. Man vänjer sig. Så bara, ja, nu är nästa grej. Men det är bra också. Men wow. Hej då, Mercedes. You have been good to us. Det verkar som att det bara är jag som är ledsen. Ledsen? Jag är bara jävligt trött och vill åka hem. Ja, vi är på Elmia och vi har varit här 3 dagar. Det är söndag. Jag börjar bli sliten. Man börjar bli lite sliten. Vi har stått upp i 100 timmar. Typ. Ja. Snabbt suttit där. Verkligen. Hallå du! Hallå du! Det är rymde! Det är rymde bara! My driving scares me too, stod det. Bra. Men det har varit väldigt kul på Elmia faktiskt. Roligaste gången. Man har fått träffa så mycket folk. Men det har varit roligt att få ansikte på alla. Alltså, vi har inte varit här på 3-4 år, vad är det? Ja, 3 år typ. Ja. Och nu har vi ju stått liksom i Odiffas monter, så att folk har ju vetat att okej, där kan man komma och hälsa på. Innan har vi också gått runt precis som alla andra, vi har inte haft en monter. Så det har varit roligt. Här har vi nya V140-ägaren Pontus! Tjena! Vad är planen då? Nej, men vi ska ju stuka till igen lite gött här nu. Alltså, vi har inte kunnat valt en bättre köpare. Du har jobbat med Mersa. Jajamän. Hur länge då? Ja, vad är det? 8 år nu. Så han har sina
kontakter, sin kunskap. Och vi tror att han kommer sköta om den här jävligt bra. Som sagt, den kommer inte bli sunkig och inhoppad som vi fruktade, utan det här kommer bli jävligt nice. Så han ska uppdatera oss med bilder och grejer. Det blir säkert asnice. Nöjd? Amen. Väldigt nöjda vi med. Smidig affär. Och vi är lite så här, ska vi gråta eller ska vi gå vidare? Nej, men vad fan, hoppas du blir nöjd. Hoppas att det blir bra för dig. Ja, för fan. Nej, men det är så säkert. Får vi komma upp och hota oss annars? Ja, exakt. Det är ingen fara, han lämnar inte 50 skyltarna. Nej, det var så. Pontus. Tack så hemskt mycket. Trevligt att träffas. Detsamma. Ja, tack. Fredrik, trevligt att träffas. Tackar. Ha det så bra, grabbar. Ja. Hör av er och vi löser allt annat senare. Dragkrok och grejer. Grymt. Ha det så bra då. Ha en trevlig resa här. Detsamma, detsamma. Detsamma, du bor ju här. Lucka på lut direkt också. Så jävla fet bil. Shit. Hej då, Mersham. Helvete, Mering. Vad ska vi göra nu då? Jag vet inte. Nästa.